Hur kan en händelse beskrivas så olika av två personer som var på samma plats vid samma tillfälle och såg samma sak? Kan det förklaras enkelt genom att säga att en är författare och en är journalist, en är hyllad, närmast mytisk ordkonstnär och en är sportnörd och kalenderbitare. I Sikt nummer 6 publiceras författaren P.O. Enquists text om Diego Maradona som han skrev för Expressen under fotbolls-VM 1986. Med på samma resa för Expressen var Steffo Törnqvist, sportkrönikör och som tidningens chef på plats också den som skulle hålla den stora författaren i handen under mästerskapet. Det framgick ganska snart att Steffo och P.O. hade olika syn på det man ser och upplever och hur det kan beskrivas. Det här är Siktpodd. Välkommen till Siktpodd, Steffo. Tack, Anders. Kul att ha dig här. Ja. Du vill gå tillbaka 40 år i tiden. Så här. Sommar 1986, Mexiko. Du och dina kollegor på Sporten på Expressen är där. Och med dig en av Sveriges mest respekterade och omtyckta författare, P.O. Enquist. Berätta, hur var det? Ja, det var ju en idé vi hade på Expressen. Att man skulle skicka någon litterärt lagd poet eller liknande till de här stora evenemangen för att få ett utanför perspektiv på det hela. Och på min lott föll då att när jag var chef då i Mexiko att ta med P.O. Enquist som i viss mån var min förebild. Jag hade nog inte blivit sportjournalist som jag kallade mig på den tiden. En sportkrönikör, om det inte var för att P.O. hade skrivit Sekunden och Katedralen i München. Jag förstod att man kunde göra ganska stor journalistik och litteratur av sport också. Ja, då kan väl jag hålla på där också. VM i fotboll 1986. Argentinas stora stjärna, Diego Armando Maradona. Världens mest omtalade fotbollsspelare. Hyllat geni, provocerande festfrisse. Stötte in ett mål mot England med handen. Gjorde ett annat mål så vackert så att man borde visa det oftare, tycker jag. Det här var lite före mobilerna och internet och ständiga publiceringar på sociala medier. Vad hade ni för uppdrag där? Expressen. Uppdrag? Ja. Nej, men det var ju som vanligt. 2 veckor innan tävlingen startade så var vi där och skrev om olika jordbävningar och fattigdom och så som man gör, skildra samhället. Och sen så skulle vi då täcka, Sverige var ju inte med så det var ju framförallt Danmark som vi hängde på. Och sen skulle vi i vanlig ordning hylla fixstjärnorna och beskriva de stora händelserna. Och mitt uppdrag var förutom att dagligen leda arbetet, skriva kröniker och valla runt P.O. Enquist. P.O. då, stor, känd redan då. För att sätta det i ett sammanhang för de som inte förstår. Vem hade följt med idag? Var det så stora författare? Och då? Han var på den tiden större än vad någon författare idag är. Eftersom boken betydde mycket mer. Sen är kring de intellektuella på den tiden som inte finns idag. Idag är det skitsamma om man inte vet vilken preposition man ska använda eller om man gör fel på dem. Det bryr sig inte ungdomar om. Det gjorde man på den tiden. Man såg upp till de som var stilister, de som var tänkare. Han var lite korrekt vänster också. Hans pjäser om Strindberg hade gått på Dramaten. Han var en gigant på ett sätt, skulle jag säga. Det finns ingen på litterära scenen idag man skulle skicka. Kommer du på någon? Jonas Hassan Khemiri kanske? Inte tillräckligt stor. Nej. För jämförelse. Nej. Hur kände du inför att åka dit med honom då? Till VM? Fantastiskt. Ja. Eftersom du sa inför. Nej, men jag tyckte det var stort. Han var ju den stora sportskribenten från det litterära hållet och jag tyckte ju att jag var den stora sportkrönikören. Och för jag hade skitbra redaktion med massa bra fotografer och skribenter så det här var, vi satsade hårt. Ja. Även om Sverige inte var med så var det en stor satsning. Det var jättekul. Men sen fick jag lite chock när vi anlände till Mexico City. Han hade flugit från Köpenhamn och vi plockade upp honom så jag visste inte vad han hade checkat in. Vi kom från Stockholm utan vi möttes på Heathrow, anslutningsplanet.
Och sen står vi där i Mexiko. P.O. har ju dragit i sig lite under planet. Och vi står och väntar på bagaget. Alla vi har ju några väskor och så här. P.O. står där med en liten sån här liten sportbag bara. Och jag tänker, fan, nu måste vi vänta på hans bagage och det är tomt och tomt. Ja, det visar sig att han har inget annat bagage med sig. Ja. Det var min första chock. Och det visade sig också att han bara hade $12 med sig för 6 veckors vistelse. En liten sportbag, $12 och that's it. Och då tänkte jag att okej, jag kommer få jobba lite extra under den här perioden. Vilket jag fick också. Vilka var utmaningarna som P.O. hade på den här tiden? Han krökade. Han drack hårt. Hans demoner var ju av prestationskaraktär förstås. Eller jag känner ju inte till hans inre själsliv på det. Men när vi pratade så var det ju det. Mm. Men han drack kopiösa mängder. Och en annan problem i hans värld var att ordbehandlaren hade precis kommit. Och den första generationen hette Tandy. Man fällde upp 4 rader, 60 tecken per rad. Ett litet fönster. Alltså från skrivmaskinen till Tandy. Och P.O. fattade aldrig, när han satt och skrev och blippen åkte så här, så fattade inte han att när det nådde 60 så kommer det till nästa rad. Ja, så som det gjorde på en skrivmaskin. Nej, på skrivmaskin var du tvungen att slå till. Okay. Här kommer det automatiskt. Ja. Så han var ju livrädd. Va? Okay. Så att denna, kan man säga, litterära fantom som skrev långa bisatspromenader så han skrev plötsligt staccatoprosa för han trodde han var tvungen att avsluta meningen innan han nådde till kanten på högersidan. Okay. Så det var också en utmaning. Jag skrev ju hälften av hans kröniker för att fixa till det där. För det blev ju inte PO-text. Va? Du fick rätta till det. Ja. Du skriver i din text i bokserien Sikts 6:e nummer. Det är en text som ligger före P.O. Enquists text som han då skrev till 1986 VM. Mm-hmm. Du upptäckte att ni hade olika syn på vad som hade hänt på plan. Vilken match tänker du på då? Överhuvudtaget du upptäckte det. Det finns flera exempel. Ju. Ja, det finns många exempel. Ja, Uruguay-Tyskland. Vi satt ju alltid bredvid varandra på läktaren. Och satt och skrev bredvid varandra. Så här. I P.O.s text, jag tror det var den matchen där han beskriver hur han i halvtid går över planen. Går ner i tyskarnas omklädningsrum, växlar någon med Beckenbauer och kommer tillbaks. Mm. Ungefär som han i katedralen i München beskriver hur han var under parkeringshuset när israelerna, ja du vet den där historien. Så vi upplever ju den situationen helt annorlunda. Mm. Han sitter där, jag sitter där. Min upplevelse är att han sitter där. Hans upplevelse är att han går över planen ner till tyskarnas omklädningsrum. Han gör ju inte under det. Under en VM. En paus. Ja. Hur troligt är det för det första? Och jag vet ju eftersom jag satt där. Och då tänkte jag, när jag läste hans text efteråt, fan vad skönt det måste vara att vara författare. Att kunna hitta på sånt här. Ja. Och jag konfronterade ju honom. Mm. Han sket ju det fullständigt. Ja, vad sa du då? Jag sa, du har ju inte varit i omklädningsrummet. Nej, det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll? Nej, det spelar ingen roll. Var det meningen att han skulle freebasea som vi säger? Eller, författare får ju freebasea. Nej, det var ju inte... Eller skulle han rapportera? För du skulle rapportera... Jag skulle ju journalistiskt rapportera. Helst sant då? Ja, i den mån man anser att det går så vill man ju det. Mm. Man kan ju inte skriva att man går ner i ett omklädningsrum. Men jag har ingen invändning. Först var jag ju förbannad och sen var jag avundsjuk. Aha. Nu tycker jag mest att det är charmigt och kul och ja, det är olika på författarskap och journalistik. Ja. Vi tar ett exempel till. Ja. Kvartsfinalen mellan Argentina och England. Ja. Det är ju den här kända matchen med Guds hand och Maradonas dribbling. Ja. Berätta. Ja, till exempel, jag såg ju direkt att det var hans. Är det du tänker på? Ja, det var en av sakerna menar du som skilde. Ja. Det handlar ju om skilda syner på det här. Ja, jag såg att det var hans därför att dels tyckte jag att vi satt i den vinkeln men sen, jag har ju en ganska gedigen idrottsbakgrund själv.
Och man känner sånt. Mhm. Om man har spelat handboll till exempel, så om man hoppar in så vet man precis om någon har varit i golvet eller inte, även om det handlar om millisekunder. Du menar även om du sitter på läktaren och ser? Ja. Jag tror att många som lyssnar nu, Steffo, de fattar. De säger också så här, wow, vänta, satt Steffo på läktaren 1986 när Diego Armando Maradona hoppar upp mot England med handen? Ja. Till att börja med. Ja. Hur var det? Det var ett jävla fusk. Det var känslan att sitta Nej, där. Eller är det efteråt? Nej, men Azteca-stadion är ju helt galet. Det är helt fantastiskt överhuvudtaget. Och vi hade en historia där som jag inte tänker berätta om. Som omfattar finansministers dotter. Men mer tänker jag inte säga. Nej, okay. Och det innebar ju en massa roliga saker, galenskaper. Och sen sitta där och... Maradona är kanske vid tillfället världens mest omtalade person. Och så gör han dels handsmålet som är fusk, och han gör ju också sin från egna planhalvan som är ett vackrare mål. Och så här. Man känner ju att här skrivs ju historia. Du känner det? Ja, man känner det. Men jag var ju lite upprörd för handsmålet, för det var ju fan ingen som fattade att det var hans. Hela stadion jublade och allting, och det blev godkänt, och han... Så jag var före VAR, granskningar och grejer. Absolut. Och PO då? Nej, han tyckte det var ett snyggt mål. han läste ju in i den matchen i efterhand. Vilket ju heller inte var sant vid tillfället, och vid första krönikan vi skrev och så här. Kriget mellan Argentina och England, Falklandskriget. Ja. Ett litet, kort, konstigt krig 4 år tidigare. Där Argentina angrep Falklandsöarna utanför Argentina som tillhör Storbritannien. Och Margaret Thatcher reagerade och skickade tillbaka trupperna. Det var spänt och krymigt och jobbigt, och det fanns en revanschlusta från Argentina, påstod man i alla fall i media. Jo, det fanns en machokultur som P.O. brydde sig om sen i senare texter om den här matchen, mot de här bleka internatskola-engelsmännen som hade erövrat världen och nu skulle få på käften egentligen. Så han läste in det efteråt. Men när vi satt där och alla jublade, då var P också där och jublade, och Maradona var fantastisk, och det var en nick och alltihopa. I POs fall, och vi tillåter oss att liksom dissekera och plocka isär det lite grann. Alltså vad han har skapat litterärt, det vet vi bara. Det är monumentalt. Men var det bara så här han skrev, eller var det under speciella omständigheter? Sitta där på den matchen, uppleva det och dras med i yran. Kanske inte så konstigt. Han gjorde ju 2 saker. Dels skrev vi ju direkt efter matcher. Vi hade väldigt kort om deadline. Alltså, ibland var det 20 minuter och så här, till första upplagan. Han skrev inte alltid. Jag skrev ju alltid varje dag. Han gjorde inte det. Ibland blev det lite längre. Men sen när vi hade kommit hem, då publicerade han sina texter i bokform. 2 reportage om idrott, där katedralen i München var ena delen och det här Mexiko-VM andra delen. Och han bad mig vara redaktör för boken. Så han skickade manus då upp. Och jag som tidningsperson, som journalist, satt ju där med penna. Nej, det var inte 100 000 som dog i jordbävningen, det var 10 000. Nej, det var inte i Guadalajara vi var med Danmark när Elker hjälpte mig när jag fick visdomstand, utan det var Querétaro. Jag satt och rättade grejer. Så. Du satt med magister med röda penna. Flyger ner, han bodde i Köpenhamn då, men han var gift med Lone Bastholm som var chef för Kungliga teatret där. Så jag flög ner till Köpenhamn med manusbunten full med röda grejer. Vi går in i arbetsrummet. Vi skulle sen gå och käka middag. Och jag börjar. Och P.O. bara sitter och tittar på mig så här. Och jag märker ju att han är totalt ointresserad. Han är fullständigt ointresserad av faktafel och vad jag har att säga. Och jag säger det. Ska vi skita i det här? Så säger jag då efter. Ja, jag tror nog ändå att vi gör det. Så han brydde sig inte.
Och Jag gillar det också. Du gillar det? Gillar du det då eller gillar du det nu? Nu. Ja. Ja. Spelar din... Alltså, vad kände du? Vad kände du då till att börja med? Nej, men jag kände mig ju liten och lite utnyttjad kanske. Det var ju lite onödigt. Jag var ju ambitiös. Jag ägnade ju stor tid åt det. Då. Och det fattar ju att han sket i från början. Och så det var, jag ska inte säga att det var surt, för det var ju jävligt roligt att umgås med honom. Vi hade ju väldigt kul, och han var ju en jävligt stimulerande person. Han var nykter och vi pratade. Och hans intresse spände ju över... Det var ju inte så många intellektuella som var idrottsintresserade, men han var ju det. Och han var ju kulturellt intresserad och han var politiskt intresserad. Och så vi hade ju jävligt kul. Alltså. Det var där ni fann varandra lite grann också då? För det var I mångfalden, ja. Det var inte så vanligt med... Nej. Det skriver du också om att det var inte så vanligt att man kanske har läst Sartre och brydde sig om VM. Det var ovanligt åt båda håll. Alltså de som ägnar sig åt sport, och sportjournalister, sportskribenter, var inte så intresserade av Sartre, om vi ska ta existentialisten eller något sånt där. Och omvänt, de som läste Sartre brydde sig inte så mycket om sport. Idag är det ju inte så. Idag finns det ju många intellektuella som gillar sport och omvänt. Och erkänner det också. Och erkänner det. De kanske gjorde det förr fast inte erkände. Men då var han annorlunda på det sättet. Ja. Ni möttes där också. Ja, och han var så pass rätt. Han var ju så rätt intellektuell. Rätt vänster var han ju. På den tiden skulle man ju vara lite vänster som han var. Ja. Så han var helt korrekt. Ja. Du drar åt vänster lite bara om här i mitten. Här i mitten. Okay. Då är man lite vänster. Han var ju inte där. Nej. Han var inte SKP-are eller APK-are, utan han var vänstersosse på något sätt. Liksom. Det var fint att vara på den tiden. Ja. Och idrottsintresserad. Ja. Spelar det någon roll om allt man skriver är sant? Ja, allt man skriver kan ju inte vara sant. Det här objektiva journalistiken är ju en myt. Det går ju inte. Vi kan ju inte så fort vi säger någonting så filtrerar vi det genom våra erfarenheter och kunskaper. Men vi journalister, vi strävar ju efter det. Vår ambition är ju att det ska vara så nära sanningen. En författare gör ju inte det och behöver ju inte göra det. För författare spelar ju inte det någon roll. Sen om författarens text är publicerad i en tidning, då blir det ju lite lurigare. För tidningsläsaren är ju van vid att ambitionen i en tidning är att det ska vara sant. Så där finns det ju en liten tankevurpa. Men för en författare, det spelar ingen roll om det är sant eller inte. Tror du att det spelade någon roll för de som i så fall läste P.O.s texter, att det spelar någon roll för dem? Ja, det spelar någon roll att de kanske till och med trodde att han var nere hos Beckenbauer? Liksom. Jag trodde ju på honom när jag läste om när han var på OS 72 i München. Jag trodde ju att han var Skanåker och hoppades att Skanåker skulle skjutas i foten. Och att när Birger Bure satt på läktaren när Gunnar Larsson vann OS, att han såg genom Birger Bures glasögon så han loppet. Och Bure skrek Gunnar, Gunnar. Jag trodde ju på det. Nu tror jag inte på det. Tidigare grejer som P.O. hade skrivit trodde du. Ja. Och nu tror jag inte på dem längre. Nej, 1986 gick det upp för dig att det kanske inte var sant. Ja. Den har skrivit. Absolut. Vad lärde du dig av de där veckorna i Mexiko med P.O.? Jag lärde mig också lite grann om Bosse Strömstedts ledarstil. Jag beundrar ju Bosse, stod ju honom väldigt nära och så. Legendarisk chefredaktör för Expressen. Och publicist. Publicist, folkskollärare. Jätteduktig författare också naturligtvis. Och en stor kulturpersonlighet på den tiden som på ett annat sätt än vad chefredaktörer idag också. P.O. var knall, va? Och då ringde jag Bosse. Nej, Bosse ringde mig, så var det. Och sa, jag har just pratat med P.O. och han skulle behöva komma ner till havsnivå.
Mexico City låg ju 2000 meter upp. Va? Då hade han sagt till Bosse att han vill på havsnivå. Då sa vad sa du? Ja, PO skulle gärna vilja komma ner på havsnivå. För han mår inte så bra. Han mår inte så bra. Så han är ju knall för fan hela tiden. Och då tyst. Bosse kunde ju bli tyst. Då sa han havsnivå som sagt. Okej, då var det bara att lyda. Det betyder grabben, fixa nu för fan en biljett och ta ner P.O. Enquist till havsnivå. Vilket jag gjorde då. Med hjälp av den här personen som jag inte tänker prata med dig om. Utan då flög vi ner P.O. till, det här är också kul, till Acapulco. Det är ju onekligen havsnivå. Ja, det är havsnivå. Ja. Och vi andra följde efter 2-3 dagar senare, för då var det midsommar och då var det ingen tidningsutgivning. Så vi hade en dag ledig, eller 2 dagar ledigt, så flög vi dit. Och till hotellet då, och jag går fram till receptionen och säger Mr. Enquist, is he here? Och pekar in på poolen. Då var det en sån här pool, man kunde sitta i baren. Och P.O. satt med 3 såna här paraply, färgglada drinkar. Man kan sitta i vattnet. I havsnivå. Ja. Tjena P.O. Nu åker vi upp och jobbar lite. Nej, så jag lärde mig, nej, men det var ju alltid lärorikt och jag var ju chef där, jag var ju 20 man eller någonting. Ja. Plus skriva själv och dadda. Det är ju, men jag var ju inte gammal då så man orkar ju jobba dygnet runt i 6 veckor och sen var jag ju helt slut resten av sommaren. Ja. Det är alltid lärorikt. Med åren har du blivit mer PO själv? Eller mindre? En bra story liksom. Man får skarva lite. Absolut. Jag har ju ingen trovärdighet i mitt berättande i privatlivet. Jag skulle inte lita på någonting som jag säger. Nej, men däremot yrkesmässigt så är jag ju murvel i själen. Alla ryggmärgsreaktioner är ju murvels. Det ska vara sant och det ska vara riktigt och så. Men sen när jag blir pensionär någon gång, då kommer jag ju skriva skrönor också. Sanna eller? Nej. Skrönor. Skrönor. Osanna. Det är jävligt osanna. 40 år efter VM 1986 så skriver du den här mycket trevliga, underhållande och intressanta texten som leder till P.O. Enquists text som vi då återpublicerar nu, som han skrev för Expressen. 40 år senare skriver du den för oss i sikt. Har du några sådana, kunde du inte fundera på att du skulle skriva en sån spaning så länge sedan? Alltså den texten som jag skrev för sikt baseras ju delvis på att jag skrev en text i vänboken till P.O. Enquist när han fyllde 60. Vilket ju var rätt många år efter VM 86 också. Och då, jag snodde ju hans stilgrepp. Och det var delvis därför som den blev så uppmärksammad av både kulturministern och Anders Enmark och Bosse Strömte och hela det här intellektuella gänget där. Att jag hade tonträff på P.O.s sätt att skriva. Alltså upprepningarna. Jag tror att till och med att rubriken på kapitlet var upprepningens Paganini. Paganini, den här virtuosa. Ja. Så jag upprepade, jag snodde 10 bäst av P.O. Enquists stilgrepp och skrev en text helt enkelt. Och det blev bra. Gjorde du det för att retas eller? Eller för att bara visa att jag kan? Lite för att styla. Kolla vad jag kan. Jag kan också. Jag kan också. Var fotbolls-VM bättre förr? Det är svårt att säga tycker jag, för jag tycker varje fotbolls-VM lever sitt eget liv. Och med det menar jag att plötsligt händer det saker. Och en händelse kan vara ett lag som man inte kan knappt stava till. Plötsligt spelar jävligt kul fotboll. Det kommer nya fixstjärnor, det blir nytt. Så det händer saker kring olika fotbolls-VM. Och det kan det mycket väl
göra i det kommande som vi inte har en aning om nu. Själva spelet är ju mycket bättre nu än vad det var. Om man tittar på gamla matcher så ser det ut som de är ultrarapid, fast det heter det inte längre. Vad fan heter det? Det går ju så långsamt. Ja, och så. Slow-mo. Så spelet är ju bättre och de största stjärnorna är ju också bättre. Men det kan bli ett jävla tråkigt VM. Det kan också bli ett helt fantastiskt VM. Så jag tycker det är svårt att säga generellt sett om VM var bättre för. Stort tack, Steffo, för att du kom hit. Kul! Ja. Kul att höra. Och det finns saker som vi ska prata om när vi har stängt av här också, förstår jag. Tack för att du kom till Sikt. Tack. Bokserien Sikt finns där man köper böcker. Man kan också prenumerera på Sikt. Numera gör gärna det. Och ni som gillar podd hittar fler avsnitt där ni hittade det här avsnittet. Följ oss gärna. Likea gärna om ni likar. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.